Corona, det är jag som är professor Rock. Idag ska jag göra ett experiment som jag kallar för lärklumpen. Och till det behövs en bit lera eller häftmassa och en skål med vatten. Och titta nu när jag lägger klumpen i vattnet. Den sjunker. Men jag ska försöka få den att flyta. Då behöver jag ändra form på lerklumpen. Jag formar den som en skål eller som en båt. Anledningen är så här. När leran är formad så som en boll. Så lera är ju tyngre än vatten. Eller det heter att det har högre densitet än vatten. Så därför sjunker den. Men när jag då formar om den och ändrar också liksom hela volymen på hela figuren. Då blir också ytan som ligger mot vattnet större. Och då får den lägre densitet och kan därför flyta på vatten. Det var allt för denna gången. Och glöm inte att NO är rock.